Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Well, don't you know about the bird? Well, everybody knows that the bird is a winner. Well, a bird. Välkomna till Evergreen. En orgi lokalkultur. Precis. Och vi tänkte väl, ja, vi får börja kanske då presentera vår första gäst här. Örjan heter han. Han är Växjös mesta indie. Så vi kör väl en liten applåd där. Vad han gör nu? Han har något fuffens för sig här. Men vi kan väl nästan, vi har inte så mycket att visa idag, så vi måste väl köra igång direkt va, med första inslaget. Eller vad säger du? Absolut. När man ska göra ett sånt här program så behöver man ju ha ett så kallat manusmöte. Därför drog vi till Studiefrämjandet med hela stora Evergreen-gänget. Kolla här. Ja, då sätter vi igång då. Ja. Pilot. Pilot? Ja, pilot. Men, vad är det? Ska inte han ha flygplan? Nej, nej. Men, alltså, första avsnittet i serien heter det. Ja, pilotavsnitt. Skriver vi då. Pilotavsnitt. Ja, men säger man inte pilot alltså? Alltså, du menar i mediebranschen så. Pilot, vad fan man inte det? Gör man kanske, tror du det? Nej, alltså vi bryter för kaffe. Ja, vi gör det. Ja, mycket kaffe blev det där. Det blev en del. Ja, det blev ju det. Men... ja, nu kommer han här. Men jag kan i alla fall passa på att presentera de riktiga gästerna denna veckan. Det är nämligen det eminenta bandet Hyacinth House. Yes, och vi var nere i stan i studion där de håller på att mixa sin andra platta för att träffa dem. Precis, och deras första platta fick ju bra kritik och det ledde också till en Hollandsturné för bandet. Ja, så, det gjorde jag. Jag tycker väl nästan att vi tittar på det, va? Det tycker du. Det tycker jag, så det kör vi på. Det gör vi. Okej, vi sitter här med Hyacinth House. Vi har Macke och Kristina. Kristina spelar cello, Macke sång och gitarr. Bland annat. Bland annat. Ni släppte ju en platta för ett tag sedan. Vad har hänt med musiken sen dess? Andra skivan är ju den riktiga liksom. Nevermind skivan. Man sätts lite på prov. Ja, första var med ett försök. Ja. Ni, just det, du nämnde Holland. Hur var det att spela i Holland? Ni har ju spelat en del i Sverige med. Antagligen. Ja. Om man jämför. Nej, det var en jävla skillnad. Ja. Alltså, jag visste väl att det var ganska stort. För jag frågade, nämligen, för vi fick reda på det när jag var i Thailand. Jag och min bror, att det här bolaget då ville fixa en turné åt oss och ville distribuera vår skiva, fast vi visste inte så mycket mer än det. Sen åkte Fredda hem och sen så gick det rätt snabbt. Vi skickade ner 300 skivor tror jag var det då. De började distribuera, vi fick en recension i Revolver Magazine och det hände lite grejer då. Och sen så frågade jag några holländska tjejer där som jag träffade i Thailand om det var, liksom, vad finns det för ställen i Amsterdam till exempel som är stora. Och då sa han Paradiso, där är den största klubben och det finns tre stora. Och då mejlade jag och kollade, ska vi spela Paradiso? Och då sa han, ja, där ska vi spela. Så då förstod jag att det ändå var lite stort, men jag tänkte ändå inte liksom att det var sån pass. Och vi andra hade nog inte ens en blekaste aning om att det skulle bli det trycket som det var när vi kom ner. Nej, det roligaste var när vi var i Den Bosch, kommer jag ihåg, när vi åkte i bussen. Och så frågade vi en käring, en tant,
holländsk tant om den här festivalen, Den Bosch Liberation Festival. Hon bara, ja, det är någon liten, det är någon litet arrangemang i stan tror jag någonstans. Och vi bara, ha nu ett jävla lastbilsflak man ska spela på. Då hade vi försökt spela till Riksen Radio dagen innan, så vi var lite så här coola, back i bussen med piloter liksom. Så vad heter det, åkte vi in i stan och tänkte, shit, det här är någon jävla litet evenemang du vet, på en sån här liksom. Mm. Men när vi kom dit så var det ju, jag tror det var mellan 4 och 6 tusen i publiken. Det var en liten. Ja, det var lite skillnad. Så då var det faktiskt lite nervigt, ja. Det var fräckt. Det var coolt. Faktiskt. Största publiken ni har spelat för. Ja, det är det faktiskt. Fast det var inte den bästa konserten. Nej, men... Det var inte det bästa evenemanget heller riktigt. Nej, det var lite dåligt ljud och det var lite... De som höll på... De röker lite... Ja, de var så okoncentrerade och kändes som att de brydde sig inte så mycket. De var jag uppe på scenen och spelade liksom. Det var sådana här skinker för så de inte skulle se vilka band som kom upp. Men det var två scener egentligen. Ja, det var två scener. Ja, det var som det. Ja, så de drog för då. Eller drog bort skinken och då var vi inte färdiga ännu. Nej, vi höll på soundchecken. Ja, så det blev liksom... Trummorna började sätta igång. Jag visste inte om jag skulle ha... Nej. Om det var D-sträng eller om jag skulle stämma ner den nyaste A. Så jag stod där bara... så kallade man lite på sig. Så försökte se cool ut när jag körde den grejen. Alltså, men det fanns ju vissa, man såg vissa lyssnade liksom. Ja, sen, det var en festival, de drack öl och det var liksom... Sen fanns det vissa artister som var kända där nere som var... Det var väl mer än en folkfestival. Ja. Liberation Festival är ju från kriget ju. Frihetskrig, eller frihetskrig. Okay. Frihetsfestival från kriget. Men nej, det var ju schysst det. Mm. Det var en bra upplevelse liksom. Ja. Nej, Holland känns jävligt bra faktiskt. Spela i. Så känns som hemma. Ja, faktiskt. Mm, det gjorde det. Nu ska det, jag det. Det är en skillnad om man är van att spela i Sverige på kaféer nästan, vet, sådär, och sen så är små klubbar i alla fall. Sen kommer man dit och då är där liksom, där är man ju ett stort band, eller mer seriöst. Där vet ju inte folk om man, att man bor i en liten hus på landet. Nej, men du vet, de har ju ändå... Och många av dem, det var ju någon man som följde oss på några konserter som hade följt oss en lång tid tillbaka. Som hade laddat ner vår första singel. Ja, jag köpte den från Sverige. Eller köpte för den såldes, vi hade en singel. Det var länge sedan. Ja. Det var ju för, vad är det, för 2 år sedan? Den ja, men han har köpt den då. Vilken singel var det? Singer Soul. Ja, just det. För han hade först, han köpt skivan, sen kom han till när vi spelade på D-Venter där. Och sen, bara stod han bakom och tittade på en gullig gubbe som kom fram och sa, excuse me, can I? Så höll han upp singeln och bara, fan shit, kan han få tag i den där? Så han beställt den förmodligen. Ja, gud, det är mycket äldre. Det var nog fler som hade, som visste, du berättade om när du var på toaletten. Det kom in någon som skulle fråga. På radion? Ja, ja det var ju där, den bort. Sjukt. När jag skulle gå på mugga hade lite, jag var lite akut i behov av toalett. Så kom den snubbe med såna jävla lurar och skit. Nej, men det fanns, jag gömde mig på toan faktiskt ett tag, så slipper prata med honom. Jag känner liksom inte att det var läge för det. Nej, men så frågade de, åh, är det inte du som är sångaren i Hyacinth House? Och Marcus bara, fan, vem är det liksom? Ja, det var lustigt. Nej, men fan, det är väl kul att spela där verkligen. Mm. Det är jävla, en helt annan musikklimat också. Alltså, de gillar ju en... Ett helt annat mottagande också. Ja, det är det. Men de gillar den typen av musik också. Jag menar, de här, vad heter det? Så 16 Horsepower som är väl ändå i samma genre liksom. Eller Americana som är ju jävligt stort där. Mm. Det är metropol för sån musik vi gör där nere liksom. Mm. Ja, för det är väl ungefär det man kan... Ja. Om man ska lägga ett fax så är det väl där ni hamnar. Ja, amerikaner är det väl någon slags... Nu blir det väl lite... Ja, det är ju amerikansk baserad musik. Mm. Men annars så driver... Ni driver ett skivbolag också. Kristina, ja, det är väl... Hon är marknadsansvarig. Ja, okej. Okay. Ja, jag och min bror, ja. Fredrik. Ja. Så på första plattan gjorde ni... Det mesta själva, eller? Och även på den här? Eller? Ja, jag spelar in och mixar det och vi allt själva. I och med att jag har inte hittat någon som har samma värderingar som vi har liksom, för musik. I den musikbranschen. Man har träffat en del människor liksom, men... De ingen, pratar mycket. Ja, ingen med rätt alltså, inblick i vad det är vi gör liksom. Nej. Även marknadsföring, men vi letar ju lite skivbolag. Nästa platta kommer vi försöka få in på något storbolag i alla fall i Norden här liksom. Mm. För att det är jävligt mycket jobb alltså. Holland har vi haft tur med. Och där vill jag fortsätta jobba som vi gör nu. Alltså måste ju ändå ha andra människor jobba med promotionbolag och... Mm. Så att det är...
Ja, det finns både nackdelar och fördelar. Just på skivbolag. Tycker jag. Absolut. Just det. Hur ser framtiden ut nu då? För bandet. Den ser mörk ut. Nej, jag vet inte. Det är väl... Alltså folk, det är väl nu eller aldrig egentligen den här skivan. Om inte den här skivan lyckas så kommer inte jag bo kvar i Sverige sen, faktiskt. För att då har jag givit av min själ till det svenska folket. Nej, men alltså allvarligt så tror jag vi kommer lägga ner, i alla fall jobba på det här viset som vi gör nu. Det här är ju en satsning liksom, en riktig fullproduktionssatsning. Alltså vi har ju satsat massa tid och inte haft liksom... Massa tid och massa pengar också. Ja, faktiskt. Alltså, det är ju... Vi är ju skuldbelagda och sådär, så att jag menar, alltså företaget så liksom, så att... Alltså inte miljonbelopp, men ändå liksom. Så att det känns som att vi måste... Det måste hända någonting också nu. Mm. Folk jobbar ju, alla har ju väl fast jobb egentligen utom jag. Mm. Så att, jag menar, de vill väl ha sina vanliga liv liksom på sidan om. Så att, ja, man kommer ju till någon sorts gräns. Det gör väl, ja, jag menar, det finns... Alla band med jobb. Man kan inte satsa massa tid och sen inte få tillbaka. Nej. Så att, Efter sommaren. Nej, förlåt, jag ska bara ta det. Det här, jag håller på med en dokumentär faktiskt med ett holländskt bolag. Ja. The Moon Film, så jag gör lite så här dokumenterar er lite när ni jobbar. Ja, nu är det vi har ett jävla band faktiskt. Måste jag säga. Mm. Skitbra kemi och allting. Ni har hittat. Ja, så alltså, fan kan det bara blåsa på när det händer någonting liksom, att vi får ju bara chansen. Mm. Så kommer vi köra över vilket jävla svenskt band som helst. Mm. Som är långtradare som bara faktiskt, men det är bara att få chansen, det är det som är grejen. Mm. Det gäller alltså att vara bra, jag har säkert många band, men just att få en chans liksom, att ta den. Men jag tror alltså... Satsa allt liksom. Ja, men nu ska vi göra en utskick här i januari. Mm. Med några låtar som jag tror är liksom starka nog. Plus en DVD, och nästa skiva är ju både DVD, det är ju även DVD-material på. Mm. Alltså live från Paradis och sådär, så att jag tror att... Ska det hända någonting band så är det ju nu det ska hända någonting liksom. Mm. Förra skivan kände i alla fall jag att inte riktigt... Det var inte riktigt läge, för Hollandsturnén kom ju precis som en välsignelse liksom sådär, för att då blir det att man ville göra vidare grejer. Men vi snackade alltid om Black Cross Country som den här skivan heter, och den låten framförallt liksom att... Nej fan, Black Cross Country liksom, den här vi kör vi live också. Har vi gjort liksom, i Holland kör vi den live hela tiden. Ja. Ja, som jag känner nu överlag med bandet så är att jag är jävligt trött på att vara i studio faktiskt. Spela in och spela in och spela in. Mm. Alltså jag har mixat 6 låtar själv också hemma i vår studio. Och sen sitter man och mixar 4 här nu, så man är jävligt sugen på att åka ut alltså på vägar och spela och liksom låta folk höra. Ja, köra live. Det är så man kan. Ja, men live, det är därför man håller på med musik egentligen. Mm. Alltså spela in, det är också kul på ett sätt. Mm. Det är kul när det är klart liksom, men vägen dit är bara oftast jävligt seg. Det är kul att göra låten. Det är kul att arrangera upp låten med bandet. Det är ganska kul första när man spelar in grunden, men sen är det bara skit tycker jag i studion. Mm. Mixa och pilla, visst det är kul precis när man har gjort klart mixen och bara fan vad schysst, vilken svepning där, jävligt snyggt liksom. Mm. Men ofta mycket tråkigt jobb i studio tycker jag. Så nu vill man ju bara ut och spela, det hoppas det blir sommaren 2007 som är året för Highs in Towers. Mm. Faktiskt. Det får vi hoppas. Ja. Vad har ni för tips till lite mindre band, tänkte jag. Här i Växjö som sliter i replokaler och liknande. Finns det några tips man kan ge? Hur mycket ska repa ni liksom och sånt? Repa är för tok för lite. Mm. Men det beror, det handlar också om att vi bor på olika ställen. Det är vi inte man samlade göra. Länge i, här i Växjö. Det man ska göra är egentligen, man bo ihop liksom i någon jävla stor lägenhet och sen repa i källaren varje dag. Liksom. We'll be right back.
se, vad var vi då? Ett pilot skulle vi skriva till den här serien vi ska sätta igång med. Ett pilot? Alltså heter det inte en pilot? Nej, men de... En pilot, de flyger flygplan. Ett. Det säger man väl lite som man vill. Ja. About your future and your past, and you know for sure you're getting closer. Looking for the secrets, the essence of time, and you know for sure you're getting closer. Trolling. And if it's so, he uses his fist, you know for sure you're getting closer. Wanna know if he's just died and crossed for yours, a suicide, you know for sure. Vad tyckte ni om låten? Vi tyckte... Nej. Du... Nej, du kan börja. Eller jag tyckte det var bra. Det var lite roligt med det höga falsett. Man här gick upp en oktav höga. Det var coolt. Det kommer lite av ett band som heter Guano Apes som jag lyssnade på någon gång 96 och sånt där var det, tror jag. Det var rätt kul faktiskt. Det lät lite som en tjej sjöng också bakom. En pigg, glad tonårsbrud. Liksom. Så det var ju härligt. Det var en... När man blev glad av låten. Ja, det var roligt. Lite roligt. Jag tyckte om att den var ju väldigt kort. Ja, det var skönt. Ja, det räcker. Jo, det är inget. Yes, från början. Skulle inte vara längre, det blev tråkigt. Mm. Nej, den var pigg och glad. We have planned this for a long time. So every moment gonna be just right. It happened again, you get drunk and walk away. No matter what you do, you're gonna... Påminner om Göteborg. Ja, lite spårvagnsrock, eller spårvagnspop brukar jag kalla det. Lite såhär, Håkan Hellström, Broder Daniel. Det var lite det soundet också, tyckte jag. Ja, det var just det, det var Jonas som producerat kanske. Ja. Sköna puker tyckte jag bara. Lade märke till, som var rätt skönt. De hade tonat virvelkaggen. Jag vet inte hur de har gjort, om de har gitat eller om de har tonat innan. Det får väl Jonas ringa med och säga sen. jag kan framföra. Ja. Men ja, annars, det var väl, jag vet inte, det är inte min typ av musik, men det var väl, ja, vad ska man säga? Nej, jag vet inte riktigt, du gillar den bättre. Nej, okay. Jag gillar den först. Kanelen gillar den, tror jag. Nej, jag tror inte han gillar så mycket faktiskt. Han är nog lite skeptisk. Ja, det är skönt. Ja. Det är ju Kanels stämning att vara också. Ja. Lite bäsk så. Ja, ja, så det är min tur nu, ja. Jo då, han Macke verkar schysst. Lite fart i den grammen, tycker jag. Hon tusarbiten bredvid går ju inte av för hackor. Man kanske skulle bjuda dem på en balja potato och lite rödbetssallad och kanske ett glas tjuvesprit till dig. Ja, just det, ja. Banden var ju bra. Det är klart, de är ju inga Bert Idolf förstås, va? Men det funkar. Funkar för mig. I've been trying to figure out where we went wrong. Tell me what is going on. 'Cause it don't make no sense at all.
röst. Mm. Du tycker men, det. jag tyckte den påminner lite om, fast det gör ju sig alla låtar, men tyckte den var lite lik någon låt sådär. Jag vet inte vilken låt, men tyckte den påminner om någon låt sådär. Ja, de som har egen skulle starta bolag med det. Ja, de har nog startat det bara. De ska släppa någon skiva. Viktigast när man startar bolag är att fixa distribution först. Men det kanske de redan har. Det blir ett bra tips annars till. Ja, det finns ju Border och... Fan, finns det mer? Ja, skitsamma. De kan man kolla. Telefonkatalog. Mm. Men och sen kan de göra en jävligt enkel grej om det går att göra fortfarande. Det är att fixa in sig på singellistan. Mm, just det. Sälja 500 plattor bara. Tvinga sin mormor att köpa 150 stycken. Och sen åker man in. Jag tror de har gjort om det lite nu. Mm. Det går att göra. De kan kontakta mig för konsulterande rådgivning. Jag tar 555 spänn i timmen för det. Via telefon, så fixa in dem på singellistan. Det är fint. Mm. Något mer att säga om? Om låten? Ja. Ja, jag vet inte vad det är för skumgenre. Klatschig refräng, sådär. Liksom lite Rage Against the Machine med ett dansband på slut, tycker jag. Mm. Jag har aldrig hört någon sån genre. Det är väl en... Det kan ju vara i sig positivt. Ja, det kan vara positivt. Mm. Sen ska man ju helst lyssna på låtarna lite längre innan man... Ja, precis. Innan man gillar dem. Men första låten gillar jag bäst annars. Det gör jag också. Det var för att det lät som att de var så... skönt unga och galna på något sätt. Det var lite punk på något sätt. Mm. Ungdomspunk. Det är alltid roligt att lyssna på. Mm. Glatt och lite naivt. Skränigt på något sätt. Mm. Det är så glatt. Så de får 4 solo. Mm. Vad får de andra? De får dela på 3. Det är någon halv. You fill up my senses like a night in a forest, like the mountains in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses, come fill me again. Come let me love you, let me give my life to you.
Let me drown in your laughter. Let me die in your arms. Intressant. Ja, det tror ju vi i alla fall. Så därför har vi två filmvetare med oss på länk. Nej, kanske inte på länk, men i alla fall har vi ett litet inslag. Ja, ett inslag har vi. Mm. Ett inslag har vi. Ska vi kolla på det? Ja, det gör vi. Det gör vi. Här är Henrik und Henrik. Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till Henrik und Henrik. Mm, visst, det är ett nytt program då som ska recensera lite filmer och kolla på bio och uppdatera er i aktuella filmer då. Ja, den här veckan har jag tänkt presentera våra favoritfilmer. Där är då min favoritfilm, Steel Dawn, med Patrick Swayze i huvudrollen. Den handlar om en ensam krigare som vandrar i öknen. Och han får reda på att hans mentor har blivit mördad. Och då ber han sig av till en enslig dal, där han träffar på befolkningen där. Och den befolkningen blir terroriserad av den ondskefulla Damnil. Och han tar upp kampen mot Damnil. Det är en bra film. Mycket actionspäckad, mycket action i öknen och så är det. Mm. Ja, men det låter underbart ju. Själv då så har jag valt en film som heter 25th Hour. Och det handlar då om Monty som har blivit dömd för knarklangning. Eller innehav då kanske snarare. Och det handlar om hans sista dygn och hur han försöker få klarhet i situationen och sådär. Och ja, den är oerhört gripande och det är väl det som tilltalar mig. Ja, låter mycket intressant. Mm. Ja, och nästa vecka då så är det min tur att ge mig ut i filmdjungeln och se vad som erbjuds där och det ska bli mycket intressant. Ja, det blir kul att se vad det blir för film då. Mm. Och glöm inte, har inte vi sett det så har inte ni heller gjort det. Ja, tillbaka till studion. Ja, det där fixar vi redigeringen sen. Vi får göra det. Va? Ja, det där får long it the face. Vad är det nu kommer? Oj. What a beautiful face I have found in this place that is circling all around the sun. What a beautiful dream that could flash on the screen in a blink of an eye and be gone from me. Soft and sweet, let me hold it close and keep it here with me. And one day we will die and our ashes will fly from the aeroplane. Ja, och där tror jag vi går vidare till det kreativa manusmötet. Ja, det där var ju riktigt pinsamt. Mm, det kan man väl lugnt säga, va? Ja. Men i alla fall, något som var ännu mer pinsamt var ju när Aje här var ute på stan och frågade folk. Det var riktigt pinsamt det också. Det var det. Jag tycker vi kollar på det. Nej. Va? Nej. Kom igen. Mm, okej, kör det. Kör. We'll be right back.
the year of five. February, you're my little Valentine. March. Det handlar om lite hälsotrender och sånt där. Hälso? Hälsotrender och hälsoideal. Oj då. Ja, det är lev enkelt att bli och rök och sup, så klarar du. Jag har passerat 90. Och jag, ja. Då är jag fyllt 12, så får du räkna ut resten. Jo då, ja. Ja. Det var väldans. Var det det? Ja, det får man gratulera. Jaha, tack så mycket. Det var väldigt snällt detta. Tänker du mycket på vad du stoppar i det så där? Jag äter vanlig husmanskost, det är det allra enklaste. Ja. Inte några, och så dricker jag glas rött vin till middagen. Det gör du. Ja, för det har vi läst nu i studiet att det ska vara nyttigt för hjärtat och sådär. Hjärtat? Ja, jag trodde det var nyttigt för magen. Ja, det är nog nyttigt för det mesta med glas rött, tror jag. Känns lite befriande att kunna ta sig glas rött på kvällen utan att ha dåligt samvete för att det är farligt. Nej, inte på kvällen, mitt på dagen. Mitt på dagen? Ja, jag somnar ändå. Tänker du mycket på vad du stoppar i dig? Ja, det gör jag. Det gör du. Vad är det du undviker? Eftersom jag fick en kolesterolvarning för ett antal år sedan så undvek jag den maten, leverpastej och sånt. Plus att jag måldagsrätt börjar ha lite problem med vikten, så att jag försöker undvika fet mat, köpa nyckelhål och sådär. Inte så värst. Inte så värst? Är det någonting som du undviker? Inte direkt. Hålla ner lite bara. Lite mindre av allt? Lite mindre av vissa saker. Ja, verkligen. Ja, det gör vi båda två. Mm. Vad är det då ni undviker? Ja, dåligt kött, dåligt fett, färdiga produkter. Mycket socker, mycket kemikalier och mycket sådana ämnen och sånt. Mm. Ja, självklart. Ibland försöker man vara lite nyttig och så. Ja, jag tänker också ganska mycket på det faktiskt. Vad är det då ni undviker? Ja, alltså man undviker ju att äta på McDonald's för ofta kanske. Sådär. Ja. Vad undviker man då nu när man ska bli redo för Beach 2007? Det som är sött och fett. Äter mer frukt och grönsaker. För det har blivit en sån väldigt hype kring det här med hälsa och vikt och sådär, med massa program i tv och GI-viktmetoder och allt sånt där. Vad tror du det beror på att det har blivit så upphypat nu? Ja, jag tror att det har att göra med att vi mår bättre om vi äter mer rätt. Och det ligger i samma linje som det här med gym, tror jag. Gym är ju lite grann inne, och i samband med gymmet så liksom Så lär vi oss, eller tänker vi mer på vår kropp, och då ingår maten i det alltså. Ja, jag tror det är mycket upplysning, marknadsföring, det är trendigt nu va. Man kör mycket nyckelhål och sådär, folk börjar bli medvetna om vikten av att äta rätt va. Ja, alltså det är så många dokumentärer om överfeta människor och så. Så kanske det är det som har påverkat. Det är media som har låst upp det lite. Ja, kanske. Det är flera studier nu visar ju på att det kan vara lite nyttigt att ta ett par glas rödvin på kvällen och så för hjärtat. Tycker du någonstans att det är lite befriande? Ja, det kan jag säga. Det är bra för det dåliga samvetet. Det är i kombination med boxvinna, vilket gör att man kan ta ett glas och stanna där. Förr så vill man inte öppna en hel vinöver, men nu kan man ta. Jag tar ofta ett glas till en god bit mat. Ja, det är klart. Jag tycker man ska unna sig saker och ting utan att känna att nej, nu går det åt skogen bara för att jag liksom äter en glass eller för att jag tar ett glas rött på kvällen eller något sånt. Ja, på en nivå annan så. Jo, men får man ändå säga att det är ju avkopplande. Man kommer ut och har kul och sådär. Det kan ju vara att hjälpa till, även om inte alla tycker det så. Hur ofta går ni på Systembolaget? Aldrig i stort sett numera. Jag kanske går vanligtvis någon gång per kvartal, någon gång i månaden, någonstans däremellan. Det låter kanske dumt. Jag kan säga att jag går på Systembolaget en gång var femte år. Av det skälet att jag bor i Vellinge, så vi åker till Tyskland 3 gånger om året och storhandlar riktigt. Okej, och du kan hålla ifrån den spriten under hela åren sen? Ja, det kan jag. Det kan jag. Det kanske blir någon öl mer än annars, men att det finns hemma. Ja, det blir varannan vecka kanske. Ja, det blir när man ska ut, och det blir väl antingen en gång i veckan eller varannan vecka. Lite olika. Varannan var tredje vecka sådär. Har du någonsin, ärligt talat nu, vaknat upp med en molande värk i levern efter en kväll i flaskan? Symptomen att prata om har jag haft många gånger, men inte levern, den har inte hört av sig än. Vad är det då som har hört av sig? En hederlig bakfylla, huvudvärk, törstig, må illa, ja. Du vet vad jag pratar om. Jag vet vad du pratar om. Men lever du inte att ta av sig? Det har han inte gjort. Nej, då faktiskt inte. Nej, inte jag heller faktiskt. Nej, aldrig. Så mycket dricker jag inte. Nej. Nej, det är ju bra faktiskt. Nej. Det har jag inte. Inte jag heller. Nej. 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 Nej.
Har du någonsin varit i kontakt med ebola? Vet inte ens vad det är. Nej. Nej. Ebola, nej. Det är en sjukdom eller sådär? Nej, nej, inte vad jag vet. Nej. Inte? Ebola. Sjukdomen. Nej, det har jag inte. Nej, det har jag inte. Nej, okej. Okay. Nej. Nej. Nej, det vet jag inte vad det är för någonting. Det är en sjukdom. Ja. Nej, det har jag inte hört talas om. Vad är det? Det är en sjukdom. Nej. Jaha. Nej. Ebola. Ja. Nej. Inte? Ebola. Ebola, ja. Sjukdomen ebola. Sjukdomen ebola, ja. Nej. Nej, okej. Okay. Ja, vi tackar för din tid. Tack. Jag har ju lite idéer här som jag tänkte vi kunde göra. Vi har ju oss två, vi ska göra någon slags program här. Ja, du. Det kan ju sträcka sig över 5 månader, kan vi säga. Kanske 6 månader. Så att det sträcker sig liksom ända till våren, ända från nu. Vår. Och sen, om vi ska snacka lite idéer, jag har tänkt mig, vi kan ju ha någon slags reporter på stan. Som ska få tag på lite andra människor. Ställa lite konstiga frågor. Kring till exempel, och jag hade tänkt mig ett skönhetsideal. Det är ju ganska uppe på tapeten. Så en slags skönhetsideal. Och de... man kan ju ha att de får göra en rolig sak med. Till exempel då vaxa benen. Nej, nu skriver jag Vaxholm här. Jag behöver inte sakerna att göra. Vaxa benen. Vaxholm. Och sedan kan vi ha någon slags... Det ska ju kopplas till musik på något sätt. Kopplas till musik. Och där ska vi ha någon slags panel som står här. Nu blir det här på helt andra hållet än det andra. Men du hänger med i hela tankegången här. De ska ha någon... Kanske kan ha någon knapp framför som de ska... You fill up my senses. Come fill me again. Come let me love you. Let me give my life to you. Let me drown in your laughter. Let me die in your arms. Let me lay down beside you. Let me always be with you. Come, let me love you. Come, love me. Frågan är den stora frågan nu. Var ska vi göra av vädergubben? Vad tror du om det? Ja... Alltså nej, jag tror vi bryter för kort. Ja, ja, det gör vi. Det gör vi. Det var väldigt intressant. Ja. Spin, spin, spin. Black circle. Ja, okej. I alla fall så vill jag i alla fall passa på att tacka våra gäster här i studion och tacka vår tittare och hela stora Evergreen-gänget. Ja, sen så vill jag passa på att tacka Orup också för hans fenomenala insats med Lena PH. Respekt! Ja, det där sista får nog stå för honom här. Men i alla fall, är det slut nu va? Det är det. Mm. Kram och godnatt. Kram och godnatt.